Så man plundrar medborgarna in på bara skinnet med klimatlögnen. Men pengarna går rakt i globalisternas fickor. Och nu är det nära. Domedagen är nära. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till Nu fan räcker det. Arne Weins är före detta företagare och numera författare och en aktiv samhällsdebattör. Jag åkte hem till honom för att diskutera några aktuella politiska frågor. Och här kommer nu den del som handlar om klimatet. Du har använt ordet klimatlögnen om det här med klimatdiskussionen. Kan du utveckla det? Ja, det är ju inte så särskilt svårt. Jag har ju följt den här debatten och läst ganska mycket, måste jag säga. Och jag läste faktiskt en hel IPCC-rapport för en 4-5 år sedan. Det var väl en 2-3 tusen sidor. Och IPCC, det har ju blivit en enda stor lögnfabrik. Det är ju ett FN-organ och anledningen till att klimatlögnen och klimathysterin drivs är ju egentligen två saker. Och det första är att man ska kunna ta ut ett absolut maximalt skatteuttag. Genom att rädda planeten så är ju folk beredda att böja sig och betala skatter. Så man plundrar medborgarna in på bara skinnet med klimatlögnen. Nummer två, att det också motiverar att skicka svenskarnas pengar utomlands. Då kan man skicka dem till FN-organ och liknande för att man ska rädda planeten. Men pengarna går rakt i globalisternas fickor. Så det är en plundring som pågår med klimatet som ursäkt och covid dessutom. Hur kommer det sig, tror du, att svenska folket låter det här ske? Ja, men svenska folkets hjärnor är helt i händerna på medierna. Folk tror ju fortfarande på när de lyssnar på Rapport och ser Erika Bjerström med sina fantasier om klimatet och jordens undergång. Folk läser tidningarna. När man jobbar och står i hinner man inte liksom mer än så. Men om man sätter sig in i det här så inser man vilken oerhörd lögn som det handlar om. Och nu har ju IPCC ökat trycket på hysterin med sin senaste rapport som vänder sig till framförallt politiker. Och nu är det nära. Domedagen är nära. Så har de ju alltid sagt. Och så har det sagts egentligen ända sedan 1970-talet. För den här klimatlögnen, den uppfanns ju i den så kallade Romklubben, som är en sammanslutning av globalister. Och de insåg att klimatet är en bra grej för det är gränsöverskridande och det kräver överstatliga åtgärder. Och det är ju dit man vill komma. Man vill utplåna nationalstaterna. Så det är väldigt effektivt. Om du har lust får du gärna stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Ditt stöd betyder mycket för mig. Tror du att de lyckas montera ner hela det västerländska samhället och föra oss tillbaka till någon slags 1800-tals romantik? Ja, det verkar ju så. När man tittar på globalisternas agenda så de vill ju minska befolkningen kraftigt på jorden och så vidare. Och det är ju en räcka av otäcka åtgärder som pågår. Men om man ska återkomma till klimatet så kan man ju säga att IPCC har funnits i 30 år eller något. De har inte haft rätt på en enda punkt. Allting de har sagt har blivit precis tvärtom. De talade ju väldigt mycket om växthuseffekten i många år. Nu pratar ingen om växthuseffekten. Tänk efter, Per. När hörde du någon säga det sist? Det är liksom redan passé. Och det beror på att den lögnen inte håller längre. Utan nu pratar man om climate changes, alltså klimatförändringar. Ja, det finns alltid klimatförändringar. De pågår och vi har sedan den lilla istidens slut kring 1850 sakta haft en temperaturökning som har varit mycket önskvärd för hela världen, hela Europa. Jag kommer ihåg förr när jag var ung, då pratade man ju om säldöd, man talade om skogsdöd och så var det ozonhålet. Alla de där tre är det ju, det har försvunnit ur debatten.
Ja, men det var ju bara påhitt. Det var ju Miljöpartiet kom ju in i riksdagen på den så kallade skogsdöden. Där våra skogar påstås dö av försurning. Sen har det ju visat sig att man kan ju i princip vattna tall och gran med syror. De dör inte ändå. Så det var ett rent villfarelse. Säldöden, det var ett vanligt virus som var farligt, men det hade liksom ingenting med miljöförstöring att göra, utan även djur drabbas av dödliga sjukdomar. Men dessbättre överlever ju alltid ett antal individer så att stammen kan börja öka igen. Och ozonhålet, ja men det var ju också trams. Det har ju gått ihop av sig själv. Så att det är väldigt mycket lögner. Men klimatlögnen är värst. Och man kan ju titta då. De kallar ju då det här för historisk tid, för industriell tid från ungefär 1850, då den, lämpligt nog den lilla istiden gick mot sitt slut. Och då kan man ju så att säga påstå att det är människans koldioxidutsläpp som står för uppvärmningen, vilket absolut är fel. Och grunden för det här, det är ju då, det finns ju inte så mycket mätningar på koldioxidhalten. De alla pratar om den här Keeling-kurvan. Det var alltså en forskare som heter Keeling, amerikansk forskare, som satte upp mätutrustning på vulkanen Mauna Loa på Hawaii. Och började mäta koldioxiden i luften 1958. Och från den tiden, med den mätpunkten, så har koldioxidhalten ökat från 320 till 420 ppm. Vi behöver inte bry oss om enheterna, det blir så komplicerat. Men från 320 till 420, det handlar om miljondelar. Och det skulle då stå för att jorden värms upp. Men de seriösa klimatforskarna, de tror ju att effekten av det här är försumbar. Något lite kan det möjligen, men det är inte det som driver det här. Det är naturliga processer. Och sen kan man ifrågasätta den här kurvan överhuvudtaget. Mätutrustningen står nämligen på toppen av världens största nu aktiva vulkan, Mauna Loa. Och vulkaner släpper ut enorma mängder koldioxid när de har utbrott. Och även när de inte har utbrott så läcker det koldioxid genom sprickor i berggrunden och liknande. Så att placera mätutrustning för koldioxid på toppen av vulkan, det är det absolut sämsta stället man kan välja. Sen finns det en intilliggande vulkan som är 3-4 mil bort som också påverkar mätningarna. Så mätvärdena är ju korrumperade av utsläpp från vulkanerna, men ingen vet hur mycket. Och sen har jag studerat då vulkanernas aktiviteter, det finns data på det. Och lämpligt nog så har ju Mauna Loa är ju en fullt aktiv vulkan. Och den andra närliggande, vad den nu heter, den började ungefär 1958 få utbrott då och då. Och de har blivit allt frekventare. Så den har blivit mer aktiv. Så ingen kan ju säga, det kan ju mycket väl vara så att den här koldioxidökningen beror på vulkanernas ökade aktivitet. Och när man googlar på det där, då är det censurerat. För jag inbillar mig att jag inte är den enda i världen som har kommit på de här tankarna. Men jag har faktiskt kommit på dem själv, jag har inte läst det någonstans. Men det går inte att få fram någon information om det. Google har censurerat allt. Så det finns inga bra mätserier. Och därför är hela det här på lös grund. Sen vet jag då att både japaner och även NASA har skickat upp satelliter för så här 15 år sedan som skulle mäta koldioxidhalten i atmosfären. Finns inga mätdata att få tag i någonstans. Jag skulle tro att de mörkas för att de inte liksom bekräftar den här Keeling-kurvan. Men det kan ju möjligen vara så att det inte funkade, att man inte fick fram de här värden. Men Keeling-kurvan är det enda som hela den här klimathysterien vilar på, och den kan mycket väl vara fel. Vad säger du om att Greta Thunberg har blivit utsedd till hedersdoktor? Ja, hon har ju fått sin andra doktorshatt nu, och senast av universitetet i Helsingfors. Och det är givetvis, ja men det är ett hån mot allting. Universitet ska ju stå för kunskap och bildning. Att ge Greta Thunberg en doktorshatt, det är ett sånt hån så det liknar ingenting. Jag anser ju då att Greta Thunberg i själva verket är i behov av en exorcist. Vi som är lite äldre minns ju Hollywoodfilmen Exorcisten med Max von Sydow som djävulsutdrivare. Det är det hon skulle behöva. Som sagt, om du har lust får du gärna stödja min kanal ekonomiskt.
Då kan jag fortsätta göra filmer och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Ditt stöd betyder mycket för mig. Ha det gott. Vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.